där. Det är inte som det ska. Jo, det är överskottsbränslet. Ja, här är det som smäller. Jo. Så där han släpper gasen för mycket blir det så där. Så att helst ska det inte höras något. Ja, då är det nog fel i så fall. Ja, här är det fel. Ja, han ska ju flättra på så det är lite. Det ska bli någon smäll bara sådär någon gång. Där han har släppt av gasen och gaser i. Ja. Så den mot en kurva och släpper av och så gav. Det ska bara bli en smäll. Det ska inte bli så Ja, det är så mycket bränsle. Man ser det där i kurvan då. Ja, men han släpper gasen här. Ja, men när han då gasar, då rycker bara svart. Då är det nästan som klädd med bränsle. Så det tar ett tag innan han tar sig då. Okej. Han får för mycket bränsle. Och här är lite dåligt så om man får för lite. Men här är bättre för motorn om man då. Ja. Så de inte sätter och snålar dem för mycket. Precis. För då kan bränna hål i kolven. Precis. Du kan det. Han går inte så det ska. Han ska inte borta så.